Då välkomnar vi upp på podiet här Barbro Westerholm, Tolicke och Finn. Jag har fått synpunkter att det kanske är en nog så välmatad dag det här. Och därför ska vi vara lite raskare här på slutet. Och jag tror jag kan lova att vi kommer att sluta kanske något tidigare än vad som står i schema. Det gäller de som reser framför allt det här. Vi ska ha en kort avslutande paneldiskussion med politiska företrädare. Tyvärr så kunde Anna-Lena Sörensson, som också är ledamot i SMER och representerar Socialdemokraterna, inte vara med. Det har dykt upp akuta frågor i socialutskottet där hon är viceordförande och som hon måste ägna sig åt. Men vi har i panelen Barbro Westerholm som företräder Folkpartiet i SMER. Förlåt? Liberalerna. Herregud, man hänger inte med. Nej. Ja, i Liberalerna så får vi böta 10 kronor varje gång vi säger fel. Ja, för mig är det gratis. Och det är inte så sällan. Ja. Och sen har vi Tolicke Koivu Bylund, som har suttit i SMER som representant för Miljöpartiet. Mycket välkommen tillbaka i de här sammanhangen. Och Finn Bengtsson som representerar Moderaterna. Och vi tänkte helt enkelt höra era reflektioner över dagen här. Och kanske försöka sätta in det i ett politiskt sammanhang också. Vill du börja, Barbro? Ja, alltså frågor som gäller livets början och livets slut. Det är oerhört viktiga medborgarfrågor. Jag är glad att Ingmar, du tar upp det som medborgarfråga. Det är inte begränsat till den medicinska professionen. Även om då den politiska familjen gärna vill skjuta det dit. Eftersom det finns en rädsla i politiken att ta de här frågorna. Och det här kring livets början, livets slut, det inbegriper ju många känslomässiga reaktioner som människor har reflekterat över, känner för, men inte har baserat på fakta, kunskap i alla lägen. Och det är ju därför det är så viktigt med en sån här dag då vi har fått fram väldigt mycket av fakta som är då viktiga i sin tur att föra över till politiken att reflektera över, men också våga i slutändan ta ställning till hur ska vi ha det. Och om jag ser då till Liberalerna, mitt parti, så är ju utgångspunkten för liberalismen det är att människor ska få välja att leva sina liv som de själva vill så länge man inte skadar någon annan. Det här att kunna välja själv utifrån ett kunskapsunderlag, att väga olika alternativ mot varandra är så viktigt. Och det är då vi kommer in på dagens frågor. Därför att som jag ser det så måste vi lägga den här diskussionen om läkarassisterat livsslut eller självvalt livsslut under ett paraply där också den palliativa vården finns, finns med. Att man ska kunna som medborgare då engagerad eller drabbad av ohälsa kunna väga för och emot de alternativ som står till buds. Och vi är individer och vi ser olika på saker och vi värderar nytta, risk med olika, av olika alternativ på olika sätt. Och där omvärlden kan ha alla möjliga synpunkter och tycka åt en. Men det är själv som ska få ta det här beslutet.
Och då är det ju oerhört viktigt att man har en trygghet i en känsla av att den här sista biten av livsresan, där ska man känna trygghet. Man ska ha möjligheter till att de symptom som kan uppträda, de får man hjälp med. Och att vi har en lagstiftning som alltså tillåter den här valfriheten. Så som jag ser det så är det ju nödvändigt nu att gå vidare och sammanställa den kunskap vi har fått fram idag, fördjupa den på en hel del håll så att vi får ett underlag som politiken kan ta ställning till. Därför att vi måste ju alltså se till att människor känner en trygghet, tillfredsställa just det här behovet av trygghet. Att man har kontroll, att man har självbestämmande under den här allra sista sträckan av livet. Tack. Tack, Tullika. Under mitt 10-åriga engagemang i SMER har jag lärt mig väldigt mycket. Inte minst när det gäller frågorna kring livets slut. Det partiet som nominerade mig, Miljöpartiet De Gröna, har vid sin kongress 2015 öppnat för frågan att utreda dödshjälp. Medlemmarna körde över partistyrelsen. Då var jag inte längre medlem, men ställer helhjärtat upp för det här förslaget. I mitt hemland, Finland, som nämndes här också, finns möjlighet till ett medborgarinitiativ sedan 2012. Minst 50 000 röstberättigade finska medborgare har rätt att lägga fram initiativ för riksdagen om en lag ska stiftas. Och nu i november har man startat en namninsamling för att acceptera, som det heter där, eutanasin. Man har 6 månader på sig att samla namn. Och den här namninsamlingen har väckt en väldigt bred och bra diskussion. Och jag tror faktiskt att, vi får se om jag får rätt, men att eutanasin eller dödshjälpen kommer att förverkligas i Finland före Sverige. Finland var en föregångare även när det gällde att acceptera hjärndöd. Där kom Sverige långt efter. Numera när jag är en glad pensionär i väntan på döden så kan jag säga att under min aktiva biskopstid har jag bland annat i mitt herdabrev uppmuntrat till diskussioner om dödshjälp. Jag inser att det är svårt att överhuvudtaget tala om döden på ett objektivt plan. När jag talar om den, talar jag om min egen och mina käras död. Och jag tror precis som Barbro sa här att vi behöver sträva till att veta mer om dödshjälpen och försöka tala sakligt om det med varandra utan beskyllningar. För mig hade ju aldrig i första hand handlat om att avsluta livet utan det här handlat om att avsluta lidandet. Och då ska jag säga lite om Svenska kyrkan eftersom flera har även idag här talat om vad man har för inställning där. Svenska kyrkan har så länge frågan har varit aktuell i likhet med andra kyrkor motsatt sig eutanasi. Frågan i Svenska kyrkan har behandlats både 2001 och 2005 i kyrkomötet som är det högsta beslutande organet. I årets kyrkomöte fanns det också en motion om eutanasi som avslogs.
Och de övergripande argumenten mot dödshjälp enligt kyrkomöten har varit att det strider mot respekten för människovärdet att avsiktligt döda en människa. Man säger att livet är en gåva från Gud och att vi förfogar inte över den på så sätt att vi har rätt att utsläcka en annan människas liv. För det tredje säger man att vissa svårt sjuka människor kan föreställa sig att de skulle utgöra en belastning för samhället och närstående och därför vill dö. Man tror också att det finns i allra flesta fall möjlighet att ge bra smärtlindring. Dessutom använder man det här argumentet som inte hörts här idag så mycket om det här med sluttande planet. I år konstaterade man att kompetensen på området håller på att byggas upp på kyrkokansliet och att den etiska diskussionen kring frågorna om både livstestamentet faktiskt och dödshjälp bevakas. Man säger att frågan kräver med hela sin komplexitet ett fortsatt arbete och framförallt en teologisk belysning. Så säger man i Svenska kyrkan. Jag delar ju inte helt de åsikterna. Nu har man ju hört här idag att begreppet självmord är bannlyst för tid och evighet. Men jag tror att man skulle kunna, om man teologiskt diskuterar och behandlar dödshjälp, man skulle kunna ta det här ordet med i den diskussionen. Eftersom det har alltid funnits människor som av olika anledningar inte orkat leva. Och när det gäller Svenska kyrkan idag begraver vi inte dem utanför kyrkogårdsmuren som man gjorde förut. Och vi har ingen särskild ritual för självspillningen som det hette förut. Ett alternativ namn för självmordet, självspillning, kanske inte låter så illa, kommer jag att tänka på idag. I Jobs bok i Gamla testamentet står det att Gud gett människan livet att leva och ta vara på. Att det är Gud som har rätt att ge och ta människans liv. Men det står också i Bibeln att varken liv eller död, änglar eller andemakter kan skilja oss från Guds kärlek. Vi har lärt oss att Gud är kärlek. Och jag kan inte förstå varför den fullkomliga kärleken skulle ha något intresse att plåga vissa av oss och våra anhöriga med ett outhärdligt lidande innan vi möter Gud. Det var det jag ville säga. Tack så mycket. Finn, varsågod. Tack så mycket. Jag tänkte börja lite grann där Inga-Lisa Sangriogo tog vid och med sin segervisshet sa att det är en självklarhet att vi kommer vinna och komma dit. Då kommer den retoriska frågan, varför inte politikerna tar sitt ansvar och kommer dit? Ju förr dess bättre. Då kan vi ju konstatera lite grann om vi tittar på hur den representativa demokratin trots allt fungerar och ger den viss respekt, kan jag tycka, att den föregående regeringen var inte beredd att titta på denna frågan. Den nuvarande regeringen som har en annan färg har heller inte valt att vilja titta på den här frågan. Man måste då fundera lite grann på varför är det på det sättet? Ja, ibland kanske det är så att inte ta ställning också är att våga. Jag har pratat med Anna-Lena Sörsson som representerar Socialdemokraterna. Hon kunde tyvärr inte komma, men vi delar precis åsikten i den här frågan. Och jag representerar då Moderaterna, så vi har ganska stort väljarunderlag när vi yttrar oss. Det är på det viset att jag tycker att man som politiker kan utgå ifrån kärnvärden när det är komplexa frågor, alltså ens ideologi. En metod som inte tycks tillämpas särskilt mycket av yngre politiker idag.
Men det är ganska viktigt att konstatera att jag kommer från en liberal-konservativ värdegrund. Och i det liberala spåret som Barbro också företräder så är det ganska självklart att se till de positiva sidorna med att acceptera assisterad dödshjälp, avslut, livsavslut. Samtidigt kan man säga att det finns också en annan ådra i den liberala tanketraditionen som säger att man ska inte stifta onödiga lagar. En ganska viktig princip att inte överstatliga och bestämma över människor i onödan. Och lägger man då till det konservativa konceptet som bygger på att man egentligen när det gäller att göra en radikal förändring i samhället så ligger bevisbördan väldigt tydligt på den som föreslår förändringen. Inte att man kan jaga fram en som inte är beredd till förändringen till att försvara eller tvingas komma upp med argument emot detta, utan det ligger väldigt stor bevisbörda i den som för fram frågan. Jag kan då konstatera med två exempel som jag tycker är ganska tydliga för där jag ser problemet med att kasta sig in i en utredning utan att egentligen ha tänkt igenom vad den ska landa i. Nämligen en gränsdragningsproblematik som uppenbarligen kommer att finnas. Två exempel på detta, en ifrån Linn Ullmans fantastiska bok Nåd som hon gav ut 2003. Där hon beskriver hur en äldre sjuklig man sent i livet träffar kärleken. Han har en obotlig sjukdom och vill att den nya kärleken som han har träffat ska hjälpa honom och korta hans lidande. Hon, Maj som hon heter, vill inte göra detta. Hon är inte beredd att assistera livsslut trots att hon älskar den äldre mannen som hon har träffat. Efterhand så ser hon hans lidande och låter sig övertygas om hans böner, och han får då till slut den nåden att hon verkligen ska assistera honom vid livets slut. Då inträffar det att precis när han närmar sig den här punkten och hon förbereder det, i det här fallet så handlar det om aktiv dödshjälp i Lins bok, för det är en injektionsspruta hon ska ge. Då kommer han på andra tankar och vill fortfarande leva de här sista stunderna tillsammans med den nya kärleken. Och hon hör honom då säga, han försöker formulera orden till henne att inte ge den här sprutan samtidigt som hon drar upp den. Och han försöker då verkligen formulera detta för henne, men det enda hon hör är en massa osammanhängande ord. Och ni förstår ju själva att komplexiteten blir ganska tragisk i det här sammanhanget. Det är ett sånt där gränsdragningsproblem som Linn beskriver väldigt faktamässigt korrekt i boken och som verkligen speglar den här problematiken. Ett annat fall av gränsdragningsproblem som jag har hört i debatten som jag faktiskt respekterar, det är det här med hur man kan ha sitt informerade samtycke verkligen klargjort. Och då föreställer man sig en säng där det ligger en person som verkligen vill ha ett assisterat livsslut och som är fullständigt kapabel att fatta det här beslutet. Det är ingen tvekan om det, man är vid alla sinnens fulla bruk. Och då är det svårt att, så att säga nej i det läget med de argument som förs fram. Men så i sängen intill ligger också en individ som förefaller vara väldigt bestämd på att kunna fatta ett beslut om att vilja förkorta sitt lidande genom assisterat livsslut. Det är bara det att den personen har för tillfället i alla fall glömt i vilken nummerordning som kungen har, om det var 15, 16 eller 17. Jag kommer inte riktigt ihåg om det var onsdag eller torsdag idag. Hur gör vi då? Jag tycker de här frågorna är så svåra och jag tycker att gränsdragningsproblematiken är så svår. Och jag delar då med Anna-Lena Sörensson från Socialdemokraterna tanken på att varken den förra eller den nuvarande regeringen i det här läget är beredd att se över den frågan. Tack. Ja, den här typen av frågor, den tar ju tid. Och allt utifrån fakta så kommer man så småningom i mål. Jag kan säga att Liberalerna har i landsmötets beslut och i partimotion att vi ska få till stånd en utredning. Men då handlar det om Oregon-modellen. Inte eutanasi typ så som man använder det i Nederländerna. Och att utredning på ett underlag ger möjlighet att säga ja eller nej. Inte att finnas i ett sånt här limbo där man boxar mot varandra men man aldrig kommer i mål. Och det här handlar om förtroende för politiken. Att verkligen se till att den här typen av verkligen existentiella frågor får utrymme. Och att vi har sen ett svar som medborgarna kan känna trygghet i. Och jag vill understryka igen att det här är en medborgarfråga.
Och att jag tycker det är beklagligt i den mån som det finns en konflikt mellan de som då ser en möjlighet i Oregon-modellen och den palliativa vården. Jag ser att det här är två valmöjligheter som ska ligga under ett paraply. Att människor ska ha den möjligheten att se att det här är två vägar. Och kanske jag väljer den ena vägen först för att sedan landa i den andra i mitt eget beslutsfattande om hur jag vill ha det under den här allra sista biten av livsresan. Så jag får så mycket liv och kvalitet i den som det någonsin går. Även om jag har drabbats då av någonting väldigt elakt. Men Barbro, Finn gav ju en politisk analys av situationen nu. Hur bedömer du de politiska möjligheterna att er Nej, det går ju inte att få enighet om en utredning i den riksdag så som den ser ut. Om moderater och socialdemokrater inte vill, då liberalerna med 19 mandat har ju inte särskilt hög röst. Men vi kommer ju att driva frågan om det här kunskapsinsamlandet på annat sätt då. Och sedan se till att det här når de andra partierna. Och förhoppningsvis har vi då så starka argument för vilket val man nu gör så att det landar i beslut. Men jag inser ju att med M och S som är mot en utredning, då blir det ingen under den här mandatperioden. Men kanske sen. Tolika och sen fin. Ja, jag gör ju inga politiska analyser, men jag vill gärna citera vår förra ärkebiskop Anders Weirud som sa att jag vill gärna ha en utredning så att jag ska veta bättre varför jag är emot. Alltså när det gäller utredningar så finns det ju lite bedrägligt beteende ibland i dessa sammanhang. För en utredning har ju ofta direktiv som skrivs på ett sätt som gör att man nästan får fram ett resultat som man vill ha. De är alltså inte objektiva på den meningen. Det vill säga att jag har inte sagt att jag har avvisat helt tanken på att ha en utredning. Men det är också direktiven då som är väldigt viktiga av vad det man ska belysa för frågeställning. Så man eventuellt kan komma fram till det som Tolike sa. Jag tycker det är väldigt intressant, den sista bilden som Joakim visade, alltså med utredningar som har gjorts med palliativ medicin som är 15-16 år gamla men som inte har landat i det resultat man faktiskt ville ha. Det känns ju för mig som ännu mer angeläget i så fall om att utreda igen varför inte den palliativa vården har kommit att bli lika och rättvis över hela landet. Det ses för mig och mitt parti som en mer angelägen fråga. Jag är säker på att Anna-Lena Sörensson delar den åsikten också. Om man sen i en sån utredning skulle vilja närma sig frågan om så att säga, assisterat livsavslut, typ att det har införts till exempel Kanada och analysera hur det har fallit ut där, så kan det ju möjligtvis vara en fråga som kan bistå en sån utredning för att man kan förbereda sig för det viktiga som sen sades från er sida också, nämligen det faktum att det kan ju bli så att den här lagstiftningen ändå på något sätt kommer fram, och då är det bättre att vara förberedd och åtminstone ha någon uppfattning, någon form av utredningsförmåga som ni kan ta ställning till i palliativmedicinen. Så skulle jag kunna tänka mig eller andra. Men som sagt var inte den förra regeringen eller den här regeringen har aviserat någon sån ambition, och det är trots allt det vi har, det parlamentariska läge vi har att ta ställning till. Ja, jag vill understryka vikten igen för tredje gången om detta med medborgarnas intresse och få in dem i diskussionen. Om inte vi hade fått medborgartryck på att få en bred lag mot åldersdiskriminering, då hade inte politiken tagit beslut om en sån lag. Det kom ett opinionstryck som blev så starkt att politiken... Ja, nej, vi måste nog införa det här. Och det finns andra exempel. En fråga som ni kan tycka är begränsad. Det här med assisterad befruktning av ensamstående kvinnor. Det var också en sån där nej-fråga. Men alltifrån när det ökande trycket utifrån medborgarna. Så plötsligt, så nu har vi de här lagarna. Så att det här är inte bara professionens. Och det är faktiskt inte... politiken i början heller som gör att det händer något. Under sker hela tiden. F-
Sen har vi en fråga på publiken och sen ska vi avsluta den här panelen. Jag ska bara lägga till, Barbro upplyste mig här om dagarna att vi håller på med en ny hälso- och sjukvårdslag, och till min förskräckelse, om det stämmer, så har man då på något sätt kollrat bort den så kallade etiska plattformens grundprinciper, nämligen människovärdesprincipen, överordnad solidaritets- och behovsprincipen, överordnad kostnadseffektivitetsprincipen i det nya lagskrivningstextförslaget som du har nämnt, Barbro. Då blir jag ju ännu mer bekymrad, för jag ser ju den här frågan om eutanasi väldigt nära kopplad till människovärdesprincipen. Och om man nu dessutom har kollrat bort den i kommande lagstiftning, alltså jag kommer att bevaka detta väldigt noga, jag tror att Smer är väldigt besjälad av att kolla upp detta också, då blir vi ute på ett farligt gungfly i frågan om eutanasi också, om inte människovärdesprincipen är helgad i lag. Varsågod. Ja, Elvis Wallner. Först vill jag tacka Smer för att ha organiserat den här mycket lärorik och mycket bra dag. Men sen måste jag insistera på och hoppas att Smer nu trycker på regeringen. Vi har förlorat minst 10 år, 8 år under Göran Hägglund som absolut vägrade ta i frågan. Och nu har vi flera år. Mycket har hänt i omvärlden. Delstat efter delstat i mitt gamla hemland. Land efter land i Europa. Varför ska vi vänta vidare? Med all respekt för komplexiteten i frågan och behovet av en bra direktiv för en utredning. Vi måste nu gå till en utredning. Tack. Vill ni säga något avslutande, Finn? Jag kan kommentera den kommentaren då. Det är ju så här, vi har en representativ demokrati och man får nog finna sig i att väljarna har en chans 2018 att säga vad de tycker där denna fråga naturligtvis finns med. Och om sen utslaget visar att parlamentarikerna av olika anledningar kanske inte är beredda att gå in i en utredning, så tycker jag att man måste ställa sig frågan tillbaks. Representerar vi folket eller inte? Vill någon av er ha några slutord? Jag vill ju bara säga att Smer har tagit initiativ till den här dagen. Vi har fått massor av kunskap att tänka på. Och jag känner ju att om nu inte det blir någon utredning från regeringens sida, så har ju Smer, tycker jag, ett moraliskt ansvar att dokumentera det här och komma vidare i texten för just människors trygghet, valfrihet här. Och känna att vi inte behöver vara rädda för det här slutet av livet. Vill du säga något? Amen. Tack så hemskt mycket och tack för era bidrag. Jag ska bara säga några slutord här. Det här har varit en väldigt rik dag och jag tror vi har lärt oss en massa. Det var väldigt informativt. Får jag bara ta upp frågan, varför tar vi upp palliativ medicin samtidigt som vi diskuterar läkarassisterat döende? Det är många som har sagt, och det var lite överraskande fråga för mig. Vi ville ha en balans i det här programmet och det är ju ingen tvekan om att om man läser några års debatt tillbaka i tiden så finns det några centrala aktörer och palliativmedicinerna har varit mycket aktiva i den här debatten. Kyrkan har också varit en annan väldigt viktig partner i det här. Jag tycker det är väldigt bra att vi också faktiskt har fått den här insynen i palliativmedicinen. Det finns en hel del missuppfattningar kring palliativmedicinen. Och det finns alltså åt båda håll. Det finns ju de som upplever det här med läkarassisterat döende som ett angrepp på hela palliativmedicinen. Jag tycker det var väldigt tillnyktrande att höra den här diskussionen som var i anslutning till den sessionen om att det inte alls så man behöver se det. Det är inte motstående. Jag vet inte om det blev någon missuppfattning kring Oregon, men som jag uppfattade Tony Back så ville man hålla de här verksamheterna separerade, inte integrerade. Sen finns det andra som har pläderat för att det här borde vara en naturlig del av den palliativa vården.
Och jag upplever att det har varit ett starkt stöd, för det är ingen som har ifrågasatt palliativmedicinen. Och vi hörde från Pelle Kjölhed här från Handikappförbundet också om det förtroende som finns för den palliativa vården. Det är bara det att den inte når alla. Jag ska inte gå tillbaka och referera hela dagen, men en reflektion kring det här första vi hörde från Kanada är att den här, det verkar vara en samsyn att den här vägen att via någon slags rättsprocess, även nu om Torbjörn Tännsjö tyckte att det skulle vara en intressant väg att pröva, så finns det väl, det är inte den svenska modellen. Och det var ju väldigt lärorikt att höra om processen i Kanada och också alla begränsningar som fortfarande finns och att det finns så mycket vagheter kring lagstiftningen. Och sen noterade jag det Wayne Summers sa avslutningsvis om läkarassisterat döende, att det måste innefattas i ett större sammanhang som handlar om kvaliteten i livets slutskede. Från Oregon, där jag tror många av oss förvånades över, och det visar hur viktigt det är att ha fakta och inte bara höra stories. Det var bara 3 av 1 000 döende som, där man tillämpade det här efter, är det 2 årtiondens erfarenhet man har haft det här. Och det skulle väl då tala mot att det finns en allvarlig glidning eller sluttande plan. Och samtidigt så är det ju, det här är ju en verksamhet som uppenbart är reserverad för en väldigt liten del, välutbildad del befolkningen. Vi hörde också om att det finns en hel del oklarheter som skulle behöva rättas ut i den svenska lagstiftningen. Jag tror det är ganska klart från den här avslutande debatten att det finns ingen sån där omedelbar politisk öppning för att ens få till stånd någon utredning i det här. Utan nu är vi inne i en dialogfas, och det behövs dialog med många parter. Vi har, trots Ingmars inlägg här, så att det här inte är en professionsfråga, så tror jag ändå att det behövs en dialog från oss i SMER med både företrädare för professionerna. Då handlar det inte bara om läkarna, utan det var någon av er som pratade om sjuksköterskan. Ja, också, alltså, det är ju en oerhört viktig partner här. Säkert dialog med kyrkorna, nu sneglar jag på biskopen, men det kan behövas. Men också naturligtvis bland de andra stora intressenterna, rätten till vår död till exempel i debatt. Och vi har på vårt program sådana dialogtillfällen framöver. Och jag undrar om vi inte ska ha en helt program för dialoger i de här frågorna. Det vi också kan göra, ja, en dialog är ju om terminologin. Och det som slår mig är ju att Socialstyrelsen har en termbank där man definierar olika saker. Det ska vara en svensk standard. Vi kanske ska diskutera med dem hur vi ska, vilken terminologi vi ska fastna för i Sverige. Och sen är ju kommer vår uppgift också att vara att sammanställa fakta. Hur det ser ut i Sverige. Det finns en hel del myter på området, men också just erfarenheterna från andra länder. Vi har fått några inspel och några insikter här, men vi behöver ha mer fakta också på bordet. Inga-Lisa pratade om låsta positioner, och det här skulle kunna vara ett sätt att dyrka upp det här och få, så att det inte blir riktigt så låsta positioner, och att vi just kan ha en dialog och kanske nå samsyn i vissa frågor i alla fall. Så stort tack för alla som har deltagit den här dagen, för alla som har bidragit här från panelen, och jag tycker vi tackar varandra med en applåd.